Hej och välkomna till fredagsbiten! Hej! Vad gör vi? Vi ska väl spela. Vad sa jag, Daniel? Vi ska spela, vi bjuder på en fredagsbit naturligtvis. Och då har Gretas klass haft skolavslutning idag. Mm. Och spelar ni då för bit? Pippi samma vita. Ja, så den ska vi bjuda på. Det är bra att Greta är med här, för jag är lite obekväm med den här låten. Jag kan inte riktigt. Är du beredd nu då? Ja. Beror du? Och nu så vill jag sjunga att sommaren är skön. Och träden är så fina och marken är så grön. Och blommorna är vackra och höet doftar gott. Och solen är så solig och vattnet är så vått. Och lilla fågeln flyger i boet ut och in. Och därför vill jag sjunga att sommaren är min. Och jag vill också sjunga att fjärilar är bra. Och alla söta myggor de vill jag också ha. Och jag är brun om bena precis som det ska vara. Och därför vill jag sjunga att bruna ben är bra. Och jag har nya fräknar och fricket sommarskinn. Och därför vill jag sjunga att sommaren är min. Just, bra jobbat. Mm. Trevlig helg, trevlig fredag. Ja. Ja, det var väl så god tid. Mm. Tack för oss. Ja. Hej då. Hej.